Återigen välkomna tillbaka till Årets Kock 2015. Det är semifinaldags, eller rätt sagt det är sista chansen dags. Ja, och vi befinner oss i Umeå på Folkets hus och fyra kockar har redan tävlat och lämnat in sina härliga rätter och nu ser vi här i köken bakom oss ytterligare fyra kockar som alldeles strax ska presentera sin fantastiska mat. Ja, idag är det två hit som går med fyra kockar i varje och fyra stycken ska då gå vidare till finalen i Göteborg då den 5 februari 2015. Och det är laddat i luften här skulle jag vilja säga. Från början var det 122 bidrag som skickades in. Ur dem vaskades ut 24 stycken. De 24 har tävlat mot varandra i två deltävlingar och fyra stycken har gått direkt i final. Och de som vi träffar här idag, ja, det är de 8 som fick bäst poäng av de 24 och de får chansen på sista chansen idag. Och det har varit lite olika tävlingsförutsättningar genom åren. Man har kunnat tävla med en valfri rätt, men i år så bestämde vi att alla skulle tävla med sig. Så vi har fått se då under veckorna här nu 24 fantastiskt trevliga bidrag och nu är det som sagt bara fyra stycken kvar och fyra av dessa 8 semifinalisterna idag ska vidare till finalen i Göteborg. Och jag och Anders har fått smaka på massa olika varianter av sig och det har varit väldigt trevligt och framförallt har man insett vilken trevlig fisk man kan göra många saker av. Men det är inte jag och Anders som bedömer utan vi har en eminent jury som gör det. Och de utgår från då två kriterier. Dels så ger de 20 poäng max då för smaker, så smaken är alltid viktigast. Och dels så ger de då 10 poäng för då utseendet. Ja, och utrustningen frågar man om ibland i köken hur det fungerar med det. Och nu för tiden är det så att kockarna får ta med sig vad de vill, vilken utrustning som helst, vilka maskiner som helst. Enda förutsättningen är att de håller sig inom angivet område då. Och det här är en tävling som nu har pågått i över 30 år. Det var 30 år förra året. Och man har ju sett att det har hänt väldigt mycket. Det är tekniker då som har utvecklats. Det är utrustning som har utvecklats. Och man kan väl säga någonstans att det här ger lite inspiration för övriga restauranger runt om i landet, runt om i världen och ta till sig nya saker. Och vi har sett en hel del roligt som har skett här under de här då, två semifinalerna som vi har haft hand om. Definitivt. Och för att kunna genomföra en tävling som denna så behöver man ju en kunnig jury och det har vi. Och det är dags att presentera dem. Först ut är Jonas Dahlbom, Dahlbom på torget, Årets kock 1996. Sen har vi Håkan Törnström, Törnströms kök, Göteborg. Sayan Isaksson, Esperanto. Karin Fransson, Hotell Borgholm. Fredrik Eriksson, juryns ordförande, Årets kock 1987. Monica Sander, strategisk försäljningschef på Arla. Kerstin Löv, nöt- och lammköttbonde, LRF Västerbotten. Stefano Catenacci, hovtraktör, Operakällan. Magnus Ek och Axel Krogoslin. Och Malin Söderström, restaurang Moderna Museet, som både jobbar med metodjuryuppdraget och smakjury. En stor applåd för Malin. Här har ni alltså den samlade juryn som bedömer de 8 bidragen idag. Den här juryn har ju gjort det här innan. Mm. De vet hur det går till. Och det är väl lite därför man har samma jury just för att det här är väldigt mycket, poängen är ju viktiga. Kanske inte just idag, för idag är, de här har gått vidare poäng idag. Men poängen har ju varit viktiga för att ta sig hit just på den här delfinaltävlingen. Mm. Och man kan ju ändå se, juryns roll är ju inte bara att ta fram några finalister utan även ge lite tips och dåd. Så efter de här var bedömda då både i Halmstad och i Borlänge så har de fick lite tips för att förbättra sina rätter. Och det har vi redan sett på den första fyra i hitet där att de hade skruvat till det lite grann och fått lite mer höjd på sina smaker. Precis, och juryn sätter alltså 20 poäng max på smak och 10 poäng max på utseende. Så tävlande kan få då totalt max 300 poäng. Och skulle man av någon anledning dra över lite på tiden så kan man få avdrag på poängen. Och idag har vi väl
kunnat konstatera att det fungerar inte så bra om man gör det. Nej, precis. Just då har vi hittills inte haft någon som har dragit över, utan alla har legat i tid, så vi hoppas att vi får det så att man får en rättvis bedömning på den underbara rätten man har lagat. För att få 30 poäng minusavdrag kommer nog kosta en finalplats. Ja, vi har ju smakat fyra rätter och vi känner redan nu att det är otroligt jämnt, och vi smyglyssnade lite i juryrummet, och de säger alla att det kommer vara otroligt tajt och tufft att döma i år. Vi drar till kök nummer ett och träffar kock 5, tävlande nummer 5, Emma Erlandsson. Hennes första tävling, men andra delen kan man säga tävlingen. Hon tävlade i Halmstad i semifinal och nu tävlar hon här i sista chansen. Emma har ju haft lite tävlingar innan från juniorkocklaget och sånt, så att hon är inte helt ovanlig på tävlingsarenorna, men då är mer i grupp och nu står hon kanske lite för sig själv. Mm. Och hon kommer då servera oss en krondilsrimmad sejrygg med muslin på slaget, spetskålskräm med dill, bräserad svartrot, rökt ägggula och syrat äpple samt rostad löksky. Och här ser man Emma har lite grann, vi pratade ju så att man fick ta med sig vilken utrustning man ville, och Emma har ju då tagit med sig värmeplattor för att hålla sina tallrikar varma. Ja, och det är ju, vi har sett lite olika lösningar på det, och det är ju smart att ha någon varmhållningsvariant, eftersom de här 10 tallrikarna tar minst 10 minuter att lägga, eftersom det är så pass många moment. Och det ser vi ju att det är likadant i alla köken. Och det är ju 10 tallrikar, 7 skickas upp till juryn för att smakas av. En får jag och Anders ta till oss och smaka av och försöka förmedla till er vilka smaker vi upplever. En går då till juryn för att juryn kan gå tillbaka och titta lite grann på tallriken under tiden de har då samlats efteråt och ger bedömning. Och en kommer då till visningsbordet så ni får se allihopa. Mm. Och här ser vi då muslinen på slaget, den här lilla rullen som ligger på tallriken. Väldigt fin spetskålskrämen skulle vi väl kunna tänka oss att det är den gröna. Spetskål och dill och smör är det den. Och sen har vi då en krondillsrimmad sejrygg som förmodligen nu finns in i ugnen. Och det känns ju som att Emma har allt under kontroll. Ja, det var, vad jag förstår så har hon dryga 6 minuter kvar. Jag ser framför mig sin Malin Söderström som hjälper kockarna bland annat att hålla tiden lite grann och, eller framförallt tala om vad tiden lider. Och även sen titta på vilken metod man använder. Så Malin har ju dessutom då 30 poäng som hon delar ut i metodik. Mm. Och Emma kommer även då presentera ju en rökt ägggula som är lite intressant, där man bakar gulorna i vattenbad på 65 grader i en timme då. Och sen så röks de då i 10 minuter. Lite spännande smak och ja, tekniken där är ju lite roligt. Det är också så här, det här med och man vackar ju ägggulorna först, så man tar ut dem, separerar dem från vitan, lägger in dem i vackpåse, vackar dem och sen låter dem då ligga i 65 grader och så får de den här mittemellan konsistensen, lätt stelnad. Så röker de dem och så använder de som en kräm. Så det är en liten spännande rundör kan jag tänka mig rätten får. Mm. Vi pratade mycket med att kockarna har blivit bedömda tidigare och fått mycket feedback från juryn. Och vi har ju märkt att en hel del har tagit till sig de då, tipsen de har fått på vägen. Ja, det är väldigt viktigt att man lyssnar på juryn, eftersom det är samma jury som kommer bedöma igen då, nästa steg. Om man går vidare till sista chansen som alla de här 8 har gjort då. Då är det ju väldigt smart att lyssna på juryn och kanske förändra lite grann då vad det gäller då syre, balanser och lite annat. Konsistens och presentation. Vad jag tycker vi har sett från de tidigare då, 4 som presenterat och även ser lite framför nu, att det är som att vi har fått en lite mer höjd på råvarorna. Att sist när vi var i Borlänge så kanske vi liksom inte riktigt fick ut på tallriken lika lugnt och metodiskt som man har sett idag. Idag känns det som att kockarna är mycket mer fokuserade, är mycket mer närvarande och lägga sina rätter. Ja, det känns ju som alla faktiskt har övat på just presentationen och tajmingen då. Det sitter ju väldigt mycket bättre i idag. Mm. Det finns en lugn som jag inte riktigt upplevde vi hade tidigare. Nu har Emma då dryga 4 minuter kvar på sitt. Och man kan ju undra varför man börjar lägga så här tidigt. För det är så att vi har ju då serveringspersonalen eller serveringseleverna bakom oss. Och de får ju inte gå ut med tallriken innan då klockan är slagen och den då för
Emma slår klockan 13:15 ska det levereras. Och sen så var 15:e minut sen kommer varje kök här komma fram med sina rätter. Här kommer den här gulan då. Vi pratar om den här rökta äggulan. Mm. Det är en kräm alltså på rökt äggula som bakas i vakuumpåse i vattenbad till 65 grader. Och sen röker man dem i 10 minuter. Så det är lite intressant smak och en såsaktig kräm. Det är lite smör och ättika i den också. Vi kan också lite grann ta våra elever som hjälper till här som ni ser. Komin som är bakom Emma då, hon får inte hjälpa till att lägga någonting. Hon får bara liksom bära fram saker och diska undan i köket, utan hon är bara en hjälpreda. Nu kommer fisken fram här för Emma. Och de är då från restaurang- och livsmedelsprogrammet i Tambergsskolan i Lycksele. Och serveringspersonalen som är då bakom ryggen på mig här nu är då från Fridhemsgymnasiet i Umeå. En bra chans för många att vara med här. Ja, och här har vi då alltså sejen, krondelsrimmad sejrygg. Och vi har pratat om det tidigare, och det är ju så att kockarna som tävlar idag, de tillagar då sin sej med en innertemperatur på mellan då kan man säga 38 till 42 grader, och Emma väljer då 42 grader. Och de fyra bidragen vi har fått prova tidigare då har varit perfekt tillagade, och det ser ju även det här ut att vara. Och man ska nämna med Emma också att hon har ju faktiskt tagit ett OS-guld också i matlagning. OS-guld 2012 med juniorlandslaget. Inte att förglömma. Så det, även om hon är ny i årets kocksammanhang, så är hon ju beprövad när det gäller att tävla med mat. Har vi då det sist den rostade lökskyn. Alltså kycklingbuljong och schalottenlök och smör. Och då det rostat i ugn väldigt hårt så att det får den karaktären och smaken. Nu har vi då endast kort tid kvar, så vi kanske drar oss tillbaka till vårt podium. Yep. Och vi har ju en bild också på den här rätten ser ut. Det är den som Emma då har skickat in till ansökan. Så att juryn kommer också titta på den likheten man har med den bilden som man har sökt och den bilden som sen levereras. Så att även om man har fått lite tips och råd hur man ska förändra sin tallrik, så får man ju inte förändra liksom receptet i sig, utan det är ju skruva till små smaker, få lite mer balans i sälta och sötma. Kanske om man tycker att man har fått för mycket örter på toppen, att man plockar ner dem lite grann, lite mindre. Ja, för det är ju ändå så, om man ska vinna en tävling som denna så måste man ju laga mat som juryn tycker om, och det är ju rätt logiskt. Mm. Och ibland så måste man kanske skruva på sina egna smaker lite grann för att det ska passa, och eftersom man då får den här konstruktiva feedbacken efter semifinalen, om man inte då går vidare till finalen direkt, så är det ju väldigt logiskt och intelligent att lyssna på feedbacken och ändra lite grann i sin matlagningsstil. Jo, framförallt också när man presterar rätt, så blir man väl lite hemmablind med den till slut, att man har smakat den så många gånger och provat den och skruvat den så pass mycket så att man blir väl osäker vad som kan förändras i den. Så det är nog bra att få någon input utifrån, och det som har varit roligt i samarbete tycker jag med föreningen Årets Kock och överhuvudtaget kockar i Sverige idag, att det finns en väldigt stor kamratlighet och gemensam plattform att faktiskt diskutera mat med, och det växer ju hela branschen på. Ja, definitivt, och sen tror jag många av de här unga kockarna nu som tävlar att de vet vad som krävs, så att man måste provlaga och laga upp det för kollegor och bekanta och chefer. Nu ser jag att hon knyter och lugnar sitt förkläde, vilket innebär att hon är färdig, men det har inte riktigt slagit kvart över än, så att då går inte servisen ut, men Emma är färdig i tid i alla fall. Så att så fort Malin ser där, en applåd. Emma Erlandsson med sin torskskapelse som kommer fram här nu. Eller säg. Precis, tack så mycket. Säg. Säg det med sig. Så ser ju väldigt trevligt ut, och vi kommer då få såsarna para också, och förmodligen så väljer då Emma, hon är redan uppe, hon är hos juryn nu, och hon väljer att hälla på sås till juryn. Det har vi kommit fram till, det är ganska smart det där, för då får man den här sista lilla hettan på toppen, att skulle det vara så att den tappat någon grad, den har stått lite längre i luckan, så kan man ju faktiskt fuska till någon liten känsla i gommen när den sista såsen kommer på.
Ja, och sen så får du ju, du får ju det utseendet du vill på såsningen också. Och ja, det är ju det bästa valet. Bra dofter, det flyter inte ut på tallriken. Det fungerar hela vägen. Och kanske man får den här kontakten då som kock med sin publik också. Ja, precis. Man kan göra det sista personliga inslaget. Så att det ser väl trevligt ut. Mm. Om man nu ska jämföra det vi såg i Tylösand med det här i Halmstad, så tycker jag redan nu att jag ser att det är en annan samling. Alltså maträtten är komponerad på samma sätt, men ändå den har en större försör. Mm. Fisken är lite större bit skulle jag vilja säga, som jag kanske saknade när vi fick den i Tylösand. Så var den... Precis, kan vara att hon kanske har fått den synpunkten från Göran, så det är intressant att lyssna på det ju. Nej, alltså, väldigt elegant och det är ju spänst. Vi pratar om det är spänst i dillen och i krondillen. Här kommer Emma med såsen. Välkommen. Så. Rostad lök. Vad tror du då? Gick det bra? Det känns väldigt bra. I alla fall jag är nöjd med min prestation. Så får vi se om det är tillräckligt. Mm. Jag låter dig hålla den. Ja. Jag gör som Anders då. Då smakar jag skyn det första jag gör. Vad fick du för feedback i Halmstad från juryn? Det var ju portionsstorleken på fisken där, att de tyckte den var lite liten, så den har vi ökat upp lite. Såsen var lite för kraftig och lite för hårt friterade chips. Okej. Okay. Ja, det var de här som var lite hårt friterade. Tycker du är vettigt att få den typ av kritik och feedback så att man kan gå vidare? Eller ja, verkligen. Det är ju bara att försöka ta till sig och göra det lite bättre. När du komponerar den här, men du har ändå tävlat i OS. Mm. Vad är för skillnad då att sätta ihop en sån här rätt själv och kliva in själv och i köket och vara med ett lag? Det är med att man får bestämma själv, att man inte behöver ta hänsyn till vad alla andra tycker då. Mm. Och det är bra? Ja, det är bra, men i ett lag har man ju stöttning också. Mm. Nu står man ensam, så att man har ju bara sig själv att skylla också, men det är vettigt. Men den här rätten, har du satt ihop den själv? Ja, det har jag. Sen har jag ju kollegor och vänner fått smaka och tycka till. Men det är svårt att lyssna på vad alla tycker också, för då blir det lätt spretigt. Man får försöka ha sin egen plan ändå på något sätt. Får visa upp det också, den perfekt tillagade sägen. Den ska ju släppa så här fint som den gör. Jättebra. Väldigt god smak, mild och fin och lagom sälta. Mm, och trevligt med den här lilla rökigheten som kommer diskret där i äggulan faktiskt. Jättebra. Och syran från löken som har... Ja, både löken och äpplet har väl lite... syra den. Är du nöjd med den? Ja, det är. Det kändes mycket bättre idag än förra gången också, så det är skönt. Bättre flow. Du var lite irriterad efteråt i Halmstad, tyckte vi. Ja, det syns så tydligt. Det är bättre lugn. Ja, det är bättre lugn nu. Ja. Ja, då kan du bara vänta som alla andra och se vad juryn tycker. Vi tycker det var gott. Jajamän, tack mycket. Lycka till. En applåd till Emma Erlandsson som då har då presenterat sin rätt precis för juryn, och nu kommer det då vara 15 minuter där, varje 15 minut kommer det dyka upp då rätter från våra sista hit då av semifinalister som hoppas på att få de här sista platserna till finalen i Göteborg. Ja, redan om 10 minuter så är det då dags för Thomas Sjögren i kök nummer 2, tävlande nummer 6. Thomas är nu med på Swedish Taste i Göteborg och han tävlade sin semifinal i Halmstad. Han är ju då det som man kallar här uppe bygdens son. Och det får vi väl hålla fast vid. Jo, vi skrattar ett gott åt det, för det var han är 8 mil härifrån. Han kom 8 mil härifrån, men han räknas ändå som... Ja. Och, men avstånd är ingenting när man är lite mer norrut. Och... vi smiter över till Thomas kök och Thomas tävlar för närvarande för landslaget, juniorlandslaget. Och han har inte tävlat tidigare i dessa sammanhang förutom då i semin i Halmstad. Och jag kan tänka mig att även om han är ortens son så kan jag tänka mig att han är rätt sugen på att tävla i sin hemstad Göteborg ändå, eftersom det är vad vi hittar honom nu. Ja, men det är väl trevligt för Thomas att han både får vara här. Där han... Både vara hemma på honom på 2 ställen. Ja, ja. Thomas tävlar med en sotad rygg av sig, frasig lav, rostat sejskinn, broccolistan bakad i vassle, kryddpicklade charlottenlökar, stekt färsklök, blancherade broccoliknoppar, puré på broccoli smaksatt med gräddfil och pepparrot, färsk löjrom, ostronsmörssås med nyskuren gräslök. Mm. Och just om ni undrar varför de är så långa de här förklaringarna, så är det just det, för att det är en sorts förklaring. När man då skickar in som kock sitt recept
så bedöms man utifrån en jury som har får då bidragen anonymt. Och då får juryn bara tillgång till bilderna och till då själva recepten och receptbeskrivningen. Så det gäller ju någonstans att locka juryn där från första början bara på receptbeskrivningen. Därför får vi i princip vad det är på alla garnityr och alla tillbehör och hur allting gjorts i presentationen. Mm, och intressant att se nu att Thomas kände om salamanden var på. Den hade han stängt av i Halmstad. Vi fick ett litet leende där från Thomas över detta. Vilket då gör att det blir lite jobbigt att få upp rätt temperatur på maten. Så nu vet vi att den är på och då kommer fisken vara lite mer tillagad än vad den var här. Och vi har ju lite grann också nämnt under hela eftermiddagen här och dagen att vi har ju sett en hel del olika trender i matlagning. Vi har ju pratat om picklat, vi har ju pratat om att det varit lite japanska då influenser kommit in, och det ser man även från Thomas då. Han har en dashi-sotad sejrygg. Dashi är den här då buljongpulvret, japanska buljongpulvret som ger en väldigt lagom sälta och den här lite umami-smaken som man gärna pratar om. Thomas har ju dessutom också lekt med lav. Han har ju varit både i skog och mark. Så här har vi tagit lav, alltså mossa och rostat sejskinn och gjort lekt lite grann med. Så det är ju spännande. Ja, det är ju intressant det här med lavarna. Det finns ju ätbara och icke-ätbara. Så det är inte bara att gå ut i skogen och plocka, nej, och fritera? Nej, det gör inte det. Det finns vissa som är goda och vissa som är mindre goda. Mm. Så det där är ju säkert något som Thomas givetvis har koll på. Mm. Och det här är också lite grann ett knep som vi har sett lite grann under dagen. Det är att man istället för att lägga allting i moment på tallriken så har man förberett sina små buketter som ligger färdiga. Så att man kan ganska snabbt få upp det. Och här kommer lite god löjrom på toppen här. Minns jag från sist att det gav en väldigt trevlig liten sälta där på den anrättningen. Ja, det är en väldigt, väldigt trevlig rätt. Och vi upplevde den i Halmstad när vi smakade att den var väl balanserad. Mm. Och sen är den trevlig med alla de här glada färgerna som kommer. Det är ju en fräschör i den som dyker upp. Och sen har ju även Thomas valt att använda ostron. Vi har ju sett mycket flört med havet och det har ju varit i form av musslor, i form av ostron, i form av alger. För att möta upp den här ganska milda sejen som är en liten utskälld fisk. Egentligen, men som när man ser det presenterat på det här sättet inser man att den är precis lika användbar som en bra torsk egentligen. Ja, det intressanta som vi ser är att det finns massa råvaror där ute som inte är så dyra eller kostsamma att anskaffa som man kan göra fantastiskt god mat av. Framförallt som inte ansett så sexiga. Det är lite roligt att se vissa saker som får liksom en bli nypåfödda just för att kanske man då i vår bransch lyfter fram dem och gör saker och visar att behandlar man en torsk och en sej. Torsken var ju också lika bortglömd på 70-talet och behandlar en sej rätt så slipper man den här gråa, tråkiga, torra saken utan får en väldigt god smaksättning och en väldigt bra matfisk. Absolut, absolut. Här ser vi då Thomas jobbar med sina små garnityrer och det är ju som vi sagt tidigare, det tar ju minst 10 minuter att lägga maten eftersom det är otroligt mycket små detaljer som ska på och allting ska hamna på den plats där man vill. Och det här är den här broccolistammen som han har fått lite knorr på som jag ser i sin och om jag minns rätt i receptet så hade han bakat av den i vassle, var det inte så? Mm. Det är en liten specialare där. Det är vassle av gräddfil, och smör och salt. Och sen, ja, det bakas i vakuumpåse i 100 grader ugn i 4 minuter. Och så har han kylt ner den snabbt då för att behålla kvar en del krispighet men ändå har fått in den här då lite syran kan jag tänka mig och smaksättningen från vasslen där som har kommit. Mm. Det är väldigt intressant att få smaka av den. Tiden tickar på. Det är drygt 4 minuter någonting kvar. Exakt tid vet Malin. Och det är väldigt roligt när man ser att kockarna håller sig inom tiden. För de här recepten har ju stötts och blötts lite grann nu under sista halvåret för de flesta av dem. Man har ju lagt otroligt mycket tid och energi på det. Så det är ju, vi vill ju inget annat än se att den ska komma fram som kocken har tänkt sig och inte bli av med de poängen. För som lite grann som nämnde tidigare,
Då Thomas i det här fallet ska presentera sin rätt 13.30. Och då är det 13.30 som gäller. Innan dess så kommer inte då servisen lyfta fram den till juryn. Och blir han senare än 13.31, alltså om det går över 13.31, så kommer han börja få minuspoäng. Så att det gäller ju att ligga inom de här 59 sekunderna som man har till godo och få ut sin rätt. Det är därför många börjar lägga tidigt, som vi har nämnt. Och framför mig ser ni då Malin som just ropade 3.55. Och det är den tiden som är kvar då innan den får lyftas iväg. Mm. Och det vi väntar på är då den dashisotade sejryggen som befinner sig förmodligen i ugnen just nu. Den ska bli varm och den ska få en innertemperatur som nu gick upp till 37 grader och 38, så den tick 39. Nu tickar den på lite grann där. Ja, nu, ja, det är bara för att den ligger utanför ugnen. Så att, ja. Nu är den i fisken. Så, nu tickar den på där. Så jag, han har ju då en ostronsmörsås som han håller på att vispa upp här. Och så den sista lilla handpåläggningen på att få fräscha, fina, rena tallrikar. För det är ju så att juryn ger ju även poäng på utseende och där är 10 poäng. Så det är ju viktiga poäng att få hem, med sig hem dem också. Ja, definitivt. Och vi har ju hört det tidigare att det gäller att hitta balansen här för att smaken är ju viktigast eftersom det är 20 poäng, men ja, man får inte tappa på utseendet. Det är 10 jurymedlemmar, så det är varenda poäng är väldigt, väldigt viktigt. Mm. Och jag bläddrar fram lite grann till, till bilden som jag har framför mig och ser ju då att det är en del som fortfarande ska på tallriken som kommer här nu. Ja, och tiden rinner iväg och vi ska se där, vi har ju fisken i ugnen och en termometer i den och den står just nu 2.10 är kvar och fisken är just nu 28 grader, men den kommer nog ta sig alldeles strax. Det tillvägagångssättet som Thomas har använt sig av så är ju då fisken är ju körd innan i plastfilm och i vattenbad. Så nu är det egentligen bara att vi ska få upp lite temperaturen så att den serveras i rätt grad till juryn och får den här lamellspänsen. Och här kommer lite ostronsmörsås i våra ostron. Också när vi har sett väldigt mycket vad som har hänt med presentationen hos de olika deltagarna. Mm. Nu tar Thomas ut fisken i ugnen och ställer ni då det som kallas salamander. Som, och det är 1.13 kvar. Och nu då... Så ger han en sista liten kyss där med lite ovanvärme och kanske till och med kan få aningens yta på toppen. Och det är alltså fisken, alltså sejen ska på tallriken och sen är det då en... Den flasiga laven och lite sejskinn som ska på toppen. Sen så är då rätten fullständig. Såsen är par i ett litet ostronskal och alla grönsaker och alla krämer är på plats. Det är ju det här is i magen. Liksom. Hur snart ska man ta det? Man vill ju inte förstöra råvaran men man måste ju ändå ligga i tid. Det är ju den, det har man ju sett under alla de här 24 tävlarna. Vi har sett att det har ju varit en viss stress i det och få ihop det. Ja, det är det som är det tuffa och tajmingen i det hela. Att man ska både laga god mat och sen måste man få ut det på exakt tid då med den här lilla... Ni får gärna heja på honom i publiken om ni känner det. Han tar nog gärna lite glada hejarop. Ja. Vi har en liten blyg publik idag tror jag. Ja, men så. Det är... Och nu kommer det här lilla pulvret. Man vill inte störa. Ja, vad fick vi på där för gott pulver? Mm. Dashi. Och där slog klockan och där var då Thomas Sjögren, Swedish Taste, Göteborg, men ändå ortens son som har fått fram sin rättor som kommer fram till oss här. Väldigt trevligt. Ja, jag ser med väldigt tydligt laven som ligger där. Det är ju den hittills, ska man säga, den mest färgglada... Mm. Det är en väldigt vacker anrättning.
Den här blomman vi pratade om innan, det kan ju vara den Szechuanpeppar. Ja, den är som Stefan har pratat om. Den gula blomman. Är det den, Stefan? Den gula blomman? Nej, det är inte. En annan? Det är inte den blomman som Stefan har provat innan. Man ju se av. Det är väl dags att börja bli jul nu när man ser den i ljusstakarna, så det är lite annorlunda sen på tallriken. Ja, då kommer då hela det sås tillbehören till juryn då. Också en trevlig grej att servera såsen på det sättet. Man, den kommer i ett ostronskal och så häller man den över anrättningen. Och det har vi sagt tidigare också, kocken kan ju välja då i det här fallet och antingen då servera sin sås direkt på tallriken eller då möta upp juryn och servera såsen. Och hur var såsen? Väldigt trevlig. Men på den här nivån av matlagning och med den typ av kockar vi har idag så är ju det är ju alltid bra så att säga. Det är ju de här små nyanserna, små kombinationerna, valen av det söta mot det syrliga, mot det krispiga, mot det mjälla. Så. Och även, det är som även kontakten kan jag tänka mig bara. Välkommen fram. Vi väntade på dig, vi tyckte du skulle få äran. Vi har smakat, men... Har du hällde så? Okej. Vackert. Snyggt. Att man får ihop det tillsammans. Ja. Får den här fina lilla också marmoreringen i botten där på tallriken. Det blir väldigt vackert. Ja. Jag har ju frågat de andra som har blivit färdiga nu. Kritiken från Halmstad. Vad tog du med dig? Ja, fisken där var väl det som var mest egentligen. Den är ju bakad liksom och den faller ju... Ja, den där faller ju bra tycker jag. Ja, den är ju mycket, mycket bättre. Ja. Eller, den här är ju perfekt jämfört med den i Halmstad. Du får smaka du också. Det ser ju fräscht ut. Nej, men sen så har jag nättat upp det lite grann också. Jag har gjort fisken lite mindre, jag har gjort grönsakerna lite lättare och lite mer höjd liksom. Och jag känner mig mycket lugnare nu också. Ja, fast jag var lite mer nervös från början. Så väldigt lugnt och trevligt ute i ditt kök. Men så la jag till en till... drog lite broccolipuré i framkant också så att man får med den hela tiden när man äter liksom. Jaha, precis. Så att den inte bara hamnar där bak utan så. Och sen så är det ju detsamma. Vad är det för liten blomma då? Det är fortfarande de här broccoliblommorna där för några. Det är... Och sista broccolin de hade också. Det har man börjat med att ta slut här. Nu är det, ja, precis. Så det är ju sista tampen. Ja, det är sista chansen idag. Ja, det är. Är du nöjd med anrättningen från början? Liksom, hade du, nu när du tävlat med den två gånger, hade du skickat in annorlunda? Hade du tänkt annorlunda? Så, nej, jag tror inte det. Den är ju väldigt enkel och väldigt god och jag gillar de här smakerna. Så att jag tror inte att jag hade gjort det här jättemycket annorlunda. Jag tycker fisken är en jättebra tillagning på fisken. Liksom. Man får den här stekta smaken fast den är ganska mjuk och mjäll mitten. När du jobbar med laven där, hur tänker du? Det finns lite lav att välja på. Nu valde jag ren lav för den är frasig. Den är ganska mycket luft i den. Så när den blir krispig så blir det mycket luft och blir frasigt. Så det är egentligen för att känna den här. Ja, men om du får en nystekt torsk nästan, den är lite krispig på utsidan liksom. För den har ju, det är det den tillför ju. Det där. Ja, krispet. Ja, absolut. Och då funkar det ju jättebra med fisken. Jag tycker det är häftigt här med grönsakerna. Man får en väldigt tydlig grönsakssmak. Ja, det är ju, det är ju ganska ärliga grönsaker liksom. Det är inget som stör eller sticker ut. Nej. Utan det blir väldigt jämn och fin och mjäll smak och... såsen är ju helt fantastiskt, jättegott. Snygg är den. Den är snygg, den är lätt flörtad och den känns som att den... Vi hoppas att det går långt då. Ja, vi får hoppas att vi ses i Göteborg. Ja, det gör vi. Ja, vi har några timmar innan vi vet det. Så, ja, det blir spännande. Tack så jättemycket. Ja, tack själv Thomas. Tack så mycket Thomas Sjögren. Lycka till nu. Ja, det är, man vill ju att alla ska gå vidare. Tyvärr är det bara fyra som går vidare idag. Men så är det i en tävling. För några år sedan så var det ingen som ens var i sista chansen. Nej, det fanns, då fanns inte den. Så att, det här är ju ändå ett steg längre. Du har ju följt tävlingen rätt mycket genom åren. Liksom det som har hänt och hur den har vuxit och hur man har förändrat. Och du är ju ganska delaktig i många av besluten och utvärderingen på den. Vad ser du tävlingen om 5 år? Ja, svårt att säga kanske. Målsättningen är ju att vi bibehåller semifinalerna med den här inriktningen.
att vi gör dem ännu mer omfångsrika vad det gäller då utställare, odlare, producenter. Så att mötena som vi pratade om tidigare. Så att fler då konsumenter i olika led då kan få ta del av både matlagningen och produkterna som finns i de olika länen och områdena vi har då i landet. Matlagningsmässigt så handlar det lite grann om storleken, hur man vill ha den då. Men nu har vi valt 4 kök och vi kan ändå på de första semifinalerna jobba 12 kockar. Ju. Mm. Så det är ju, målsättningen är ju att vi ska ner till 8 finalister. Så det tycker jag ändå att det kommer vi nog hålla kvar vid. Ja, för man har ökat från 6 finalister till 8 finalister. Det känns ju ändå som en hanterbar mängd. Ja, vi hade ju 8 förr då. Mm. Och så gick vi ner till 6 för att det skulle vara lite kompaktare. Men nu är det så pass många duktiga som finns där ute som vi anser bör vara med i finalen. Mm. Så att därför gick vi tillbaka till 8 nu. Finalen är ju en spännande historia, alltså det får man ju säga. Det är mycket puls här idag, men det är ännu mer puls i finalen, för då märker man verkligen hur luften skakar och dofterna vandrar i luften. Ja, det är ju mycket som står på spel. Vinner man årets kock så förändras ju då ens kockliv radikalt. Mm. Mm. Så är det, och så har det varit för alla. Vi har ju Filip som står i LRFs monter här borta och demonstrerar lite mat, och lite senare kommer ni kunna smaka Filips mat. Han vann ju då 2014 och har varit bland annat nu då iväg i Hongkong och Tokyo och har fått massa inspiration. Och det är det som har blivit lite en gängse överlämningsgåva mellan årets kock, den som lämnar och den nya som kommer, att de får en kalender. Varsågod, boka upp närmaste året, för det är inte så mycket annat du kan göra, utan glöm familj, glöm din gamla restaurang, sätt igång och jobba. Oj, här kommer en liten, liten besökare. Ja, tjena. Det är bra, det är en blivande kock. Har du koll på din mamma? Ja. Ja, det är lugnt. Han är definitivt en blivande kock. Han går förbi alla köken här nu och tittar till dem. Och det är väl det vi ska göra också. Vi ska ta oss vidare till vår nästa lämning. Kök nummer 3, tävlande nummer 7, och det är Daniel Pembert som jobbar normalt på mässrestaurangen i Malmö. Han har varit i semi 2005, så han vet också hur det går till. Mm. Och det är vår näst sista tävlande för idag som vi har här, som också ser lugnt och metodiskt ut i köket. Och Daniel kallas in mat Ängamat 2015. Det är en algerimmad sejrygg, pepparrot, citron, krasse, kravmärkt, lättrökt blåmussla, krispig muslin, sotad vitlöksemulsion, äggkräm, tempererad krasseolja och vinägerrostad mandel. Mm. Så det... återigen då tydliga och målande rubriker. Och det är ju då som sagt bara för att juryn ska snabbt få en bild av hela smakpaletten. Ja, och Daniel var ju också en av de tävlande som kommer vidare från Halmstad till Tylösand. Och har tävlat i semin i årets kock 2005. Och är väl bra sugen kanske på att komma vidare till final nu. Det börjar bli dags. Ja, jag tror att alla som är här då, de vill bara få allting överstökat och få veta vad som händer. Det är alltså 4 stycken av de 8 som går till final. Så redan klockan 3 kommer ni få reda på vilka 4 det blir. Och ni kommer garanterat få se glädjeskutt och roll. Om inte allt för lång tid faktiskt. Klockan 3 har vi ju som sagt dags för att tala om vilka som har gått vidare. Men jag vet att Daniels stora förebild är ju då en av våra stora kockar här i Sverige. Det är ju Mattias Dahlgren, som han tittar gärna på. Han anser då att anledningen att man blir kock är för att man har ett driv att utveckla sig själv, och det kan man bygga sig också. Om man bestämt sig att man inte kan utvecklas längre som kock, så ska man nog lägga av med det yrket. Ja, det håller ju alla med om. Och han presenterar ju då ett möte mellan höst och sommar lite grann här. Alltså det finns ju fina smaker som dyker upp, det tydliga färger i matanrättningen. Det är en vacker tallrik att titta på. Ja, och sen nu tror vi då att det är en lite muslin, krispig muslin som lades på, och lite härliga krämer, och det är den här sotade vitlöksemulsionen ligger på också. Nu känns det som att Daniel är väldigt långt framme här nu.
i sin uppläggning. Det som saknas är... Vi har äggkrämen på, allt är nästan på. Mm. Det är... Och det är tydligt med nötter här. Alltså det är, han har ju rostat sina mandlar för att plocka fram de smakerna. Det är vinäger i dem så att de blir lite på syra. Sen är det då lite garnityr i form av lite örter som ska på också. Sen kommer ett litet pulver. Ska vi försöka lista ut vad det är för pulver. Vad är det för pulver, frågar vi Daniel. Vitlök. Rostad vitlök. Som kommer på lite grann där. Ges lite smak och färg också. Bryter lite grann på tallriken. Så vi ser ju ganska tydligt att det är olika texturer. Här ser man uppifrån. Vi har det knapriga från nötterna. Vi har ju den här lilla friterade kroketten. Alltså, vi har ju en hel del som kommer mötas upp i munnen. Det är också det vi pratar mycket om, det här mötet. Alltså, det är ju inte bara smakerna som gäller, utan det är även när man smakar anrättningen så vill man ha de här olika texturerna som blandas. Och sen är det så att juryn sitter och äter de här 8 rätterna under kort tid. Och då är det ju enkelt förhållandevis då att bilda sig en uppfattning om vad man tycker är bäst. Och det gäller ju att sticka ut som matlagare. Ja, framförallt, även om vi har en väldigt professionell jury som är vana i sådana här sammanhang, så har ju de ätit då 6 rätter tidigare. Så man vill ju kanske gärna när man kommer till sin rätt att den ska tala lite extra så att den sticker ut. Så att när de sitter och bedömer så tänker de att den sa lite mer. Och det är ju inte helt lätt. Nej, och det viktiga är ju med juryn som vi då pratade om tidigare, att det är en sammansättning av kockar och matlagare och matkännare som har lite olika inriktning och lite olika tankar om mat och smak och kombination. Så det innebär ju då att de tävlande får en rättvis bedömning från olika vinklar. Någonting som jag tycker har varit väldigt roligt här som man sett då i årets startfält är ju att vi har haft så mycket som 3 kvinnliga kockar med i semifinalen. Vi hoppas ju kanske att vi får med minst en av dem vidare till finalen, tycker jag. För det är roligt att se att man har... Åh, här har vi vår kompis igen. Vi är på andra varvet nu. Man ska definitivt bli kock. Och så har man sett att de dyker upp liksom, och det är det branschen har skrivit länge, att vi ska hitta en plattform för att alla ska vara möjligt att tävla. Nu mixas det sista då. En och en halv minut kvar innan allting ska vara lagt. Och tallriken ser väl lagd ut över det sista som ska på våra grönsaker där borta. Otroligt färggranna och vackra är de. Då är det massa härliga grönsaker och såsen som slås över nu. Och där serveras den vid sidan om. En minut kvar, vi drar oss tillbaks. Och Daniel, han är alldeles strax färdig. Ser lugnt och sansat ut i kök nummer 3. Det är skönt att hittills har ju då våra 7 finalister verkar ha hållit sina tider bra och varit nöjda med det de har fått fram. Det känns som att det har hållit hittills hela vägen, precis som man önskar. Liksom. Ja, vi upplevde väl mer på semifinalerna i Halmstad och i Borlänge att de var lite mer uppgivna, lite stressade, trötta, besvikna. Det var ju innan de visste resultatet, så att säga. Det var ju direkt efter de var färdiglagade. Idag så känner man ju en helt annan nivå på alla. De är mer fokuserade och lugna i det de gör. Och det är en positiv känsla, och det tror jag hela den känslan den återspeglas i maten och matlagningen också. Absolut. Det är lite piggare och gladare mat idag. Ja, för även om man inte har gått vidare härifrån, det är ju 4 som går vidare och 4 som inte går vidare då, så vill man ju ändå som kock ha gått härifrån och känt att det man har presterat har varit på den nivå man vill ha det. Då kan man åtminstone känna, okej, det räckte inte riktigt till den här vägen, men då blir man motiverad att göra det i framtiden igen då. Ja, definitivt. Men det är ju som vi vet som har tävlat att om man... Och där gick det, kan bara säga. Daniel Pember, tack så mycket, kommer ut. Malin ser nöjd ut, vilket innebär att vi var i god tid. Nu tittar man då på Daniel när han lägger upp för juryn. Så vet man hur man ska göra. Man tar den.
Jag har sett ganska mycket just det här mötet med den lilla sidisken som kommer på där. Han skälper över de här trevliga grönsakerna. Han häller på det. Jag häller på det här då. Sådär, hugg in. De lägger sig väldigt vackert här också. Jag sen bara snor den lilla racken där. Mm. Det är gott, god kol som kom där. Och här ser vi doftmässigt så har vi väldigt mycket härliga dofter som kommer ut och tydlighet av lite grann av kolen som var där. Daniel kallar ju detta ängamat. Han får klara lite grann. Det här bör ju vara den krispiga muslinen. Mm. Kan vi läsa på lite? Mm. Jättegott. Det är blåmusslor. Citronsäst känner man ju. Mm, tydligt. Vetemjöl, panko. Mm. Mandel är alltid lite spännande. Jag kan ta lite över hand. Hej, han. En applåd. Har vi Daniel. Du tittar så här. Är det rätt? Vill du smaka? Nej, det är jag. Du är hemma, du är hemma där. Jag har ätit den 8-9 gånger så det är bra. Nu får du vara nog. Ja. Så god var den inte, Jose. I början var den jättegod. Nej, men det känns bra. Goda smaker och... känns som fisken. Vi har ju frågat om andra. Skulle kolla fisken med. Han brukar göra det. Han brukar kolla fisken. Vi har ju frågat alla andra tidigare idag när de efter då semifinalen vilken tips fick du av juryn när du pratade med dem? Vad sa du? Efter semifinalen så pratade ni med juryn efteråt. Ja, det var mandeln där som jag hade överbakat som de tyckte var lite bränd. Ja, okej. Den röda spetskålen tyckte de skulle skära lite mindre. Mm. Ja, det var det. Jag tycker mandeln blev riktigt bra då. Den är inte bränd i alla fall. Mm. Så vad tror du har gjort annorlunda för att den här rätten ska gå vidare idag? Jag har lyssnat på vad de har sagt. Försökt få upp lite varmare tallrikar och då lite mer smak kanske på morötterna. Sådana små justeringar. Skruva till lite med kryddat på ordentligt. Då. Det är en väldigt vacker anrättning det här. Bildmässigt så ger den en väldigt tilltalande utrymme. Mm. Och med tanke på hur Anders äter så tror han är god också. Jag hoppas han pratar inte ens med mig. Jag är grymt hungrig. Det är jättegott. Ängamat, det är bara något som det är ett ord. Ja, men det är liksom det här klassiska gamla ängamat med grönsaker och sen med kokt med grädde och lite ägg. Man mixar upp. Mm. Det är där jag har fått ifrån. Och sen bara moderniserat upp det med lite musselfond och så annat. Grönsaksfond det också. För såsen är ju väldigt fyllig och fin och bra balans. Mm. Och den här krämen då, när man väl blandar upp det med såsen och övriga så blir det ju en väldigt, väldigt bra balans. Ja, det är det som liksom, tanken är när man slår på den här att det ska bli liksom... Att man ska guffa ihop det lite grann. Gojsa ihop det som en liten gryta. För det känns säkert så. Och jag är ju vansinnigt förtjust i mandel. Jag tycker det var en jättebra komplement till den här. Alltså det blev... Ja, det är lite crunch och... Ja, och sen så krassen, du får lite styrka, kryddighet som är intressant. Och mycket, med grönsakerna, de är kokta så här lagom al dente också. De är inte för så här traditionella... Nej, det är inte den här marmorsgrönsakerna. Nej, det är inte det, och det är inte det stenhårda heller, utan det är, du har lyckats jättebra med det. På ärtorna framförallt känner man att det exploderar lite grann i munnen när man får den tuggan. Och det är väldigt, väldigt god rätt, verkligen. Tack så mycket. Ja, och vi känner samma sak så lite grann som Daniel Englands mat, att du har höjt ett bra snäpp tycker vi med balansen och känslan i rätten mot semifinalen. Ja, man känner sig mycket lugnare denna gång. Det känner man i maten också, att det har varit lugnare. Jättegott, tack så mycket. Tack så mycket. Och håller vi tummarna. Ja. En av två. Lycka till Daniel Pembert till final hoppas vi då, som vi hoppas för de flesta här idag att det har gått bra och att det ska falla juryn i smaken. Ja, det känns ju som att alla kockar idag är väldigt lugna och samlade. Och har levererat det de vill, och det är alltid roligt. Att, sen är det ju så att det är olika saker som kan vara kanske ligga i tid och i trend och i smak och vad som faller juryn på läppen och hur man kanske har lyft vissa produkter mot andra. Men det har varit väldigt roligt att smaka allting idag. Och nu har vi bara ett kök kvar. Nu ser vi att de första tre köken börjar bli städade och fina. Och nollställda som vi kallar det. Och nu har vi sista köket kvar. Och det är Jimmy Eriksson från Lilla Ego i Stockholm. Som kommer då från Semin i Borlänge. Där var han uppe och kämpade. Och tog sig hit till Umeå. Och vi kan väl stå här på kanten.
Och här ser vi också att han har värmt upp tallrikarna ganska ordentligt, kan jag tänka mig. Vi har den här, ja, de är riktigt heta tallrikarna. Och den här intressanta citrongelén som vi diskuterade senast då, som ligger i mitten här nu av allting, är som en liten... Så vi var lite osäkra på vad vi tyckte om sist för mig. Och det ska bli väldigt intressant att prata med Jimmy om hans feedback och vad han har förändrat. Och hur hans tänk har varit nu då med denna presentationen. Jimmy jobbar ju då på Lilla Ego, där även då Anders i kök nummer ett jobbar. Och Marcus West som har gått vidare direkt till final. Så vi har tre stycken Lilla Ego-kockar som är... Som kämpar om finalplatser. Mm. Så det är kul att se många som hamnar vidare. Man kan väl säga, även om Jimmy, att han har varit med i VM för unga kockar och faktiskt kommit tvåa, så han är ju ingen novis i tävlingssammanhang. Nej, definitivt inte. Mm. Och Jimmy tävlar då med en kryddsotad sejrygg med enrisrökta ekoblåmusslor, en blomkålskräm smaksatt med vassle och citronsyrad blomkål, serveras med olika texturer på säsongens svamp, en rostad burritanalök och citrongelé samt blåmusselsås. Och det är också någonting som vi har sett under dagen, det är att kockarna har ju då valt ut ett tillbehör som de lite grann har följt upp i olika metoder. Och det är ju det också, vi pratade om att Malin ger metodikpoäng. Så jag kan tänka mig att Malin även tittar på den där, hur har man då använt i det här fallet blomkål i olika varianter, vad har man gjort av den, hur har man lekt med den, hur mycket kommer smaken fram och hur mycket förändras den beroende på vad som har gjorts med den. Lite spännande faktiskt att se här. Jo, det är ju väldigt intressant och nya grepp är det, och ett annat sätt att se på presentation och kombination och matlagning. Och vi ser ju här att Jimmy kör då, till exempel svampen, så är det ju stekt svamp som vi ser på bild nu, eller på, som man lägger upp nu. Och sen har vi svamppulver, vi kommer ha rå champignon. Då får man ju olika texturer där också. Smakkänsla från en råvara, i det här fallet svampen då. Och vi såg ju då Luca som jobbade med persilja genomgående. Och sen har vi sett också, om man tittar på olika uppläggningsmetoder, så har vi sett flera stycken varianter. Nu har vi den här ringen igen, ringuppläggningen, som vi har sett under dagen. Vi har ju även haft den här att man kanske använder ena halvan av tallriken och gör en halvmåne och låter liksom maten tala på det sättet. Så det är också mycket av de trenderna som kanske tilltalar juryn mer eller mindre i ögat, beroende på vad de själva befinner sig. Ja, det är intressant att se hur man jobbar i olika team, för att det här är ju ett manér som man har lite på Lilla Ego då, och Daniel Rams har jobbat lite åt det här hållet, vilket är ett trevligt sätt att presentera. Och som du säger, det med halvmånevarianten en annan, och vi har sett att man serverar huvudråvaran på apar och grönsakerna på tallriken, och det är lite olika grepp. Men det viktiga är ju då för juryn alltid att när allting sammanställs, kommer vara kompis igen. Tredje varvet. Ja, han hänger på. Ja, precis. Att juryn vet också hur man ska äta. För kommer det, i det här fallet är det lite lättare. Det ligger ju samlat på tallriken. Även den här klassiska att man lägger allting i mitten och låter bygga uppåt. Men när man börjar med de här sidorätterna och sidotallrikarna, så är det viktigt då att kocken talar om för juryn hur han ska smaka på detta. Ja, definitivt. Och det har ju alla tävlande möjlighet att gå upp och ge en liten instruktion. Och som vi har sett, och slå på lite sås så gott och... Och det har du sagt om tävlande kock, så är det väldigt viktigt att utnyttja den biten faktiskt. Det kanske man inte gör så mycket som oerfaren tävlingskock, men som erfaren tävlingskock så ser man värdet i att ta sig den tiden och våga sig upp där och inte bara pusta ut och slänga av kockmössan och förkläder och tycka man är färdig. Nej, för nu ser vi ser sju stycken såskan här, och då kommer ju Jimmy välja servera par. Sen vet vi inte om han häller på varje jurymedlems tallrik eller om han låter juryn hälla själva då. Oftast är det väl det som man, som när man är förtjust i mat, så vill man ju ha ganska mycket sås. Så att såsen dyker upp. Det har vi sett lite i den moderna matlagningen, att man kan vara lite snål med såsen ibland. På med sås. Ja, det är viktigt att man... Vissa vill ju ha lite mer sås för att man vill ha med den i alla komponenterna när man blandar ihop det då ju. Så det är viktigt att man inte glömmer bort det. Och det vet ju de som tävlar nu för tiden att... Såsen får gärna komma vid en liten kanna vid sidan om. Lite på tallriken för att den inte ska spillas ut för långt när servisen serverar den, och sen så lite vid sidan om så att man kan liksom pytsa på lite på sin egen tallrik. Precis. Jag tror överhuvudtaget, om man tittar på trender, kan man säga att gästerna har fått lite mer
uppgifter att göra för att äta sin tallrik. Det är inte bara tugga i sig, utan man får liksom pyssla nej, lite. Nej, precis. Och sen så, när man får tallriken så är det en liten analys. Man tittar lite grann och ser hur är det tänkt här, vilka kombinationer är det. Så det är ju ett steg längre i både matlagning och smaksättning och presentation då. Och ibland så upplever vi att man nästan behöver en liten instruktion från restaurangen när man sitter och äter hur det är tänkt. Vilket är väldigt trevligt då man lär sig någonting nytt. Här kommer lite rostad svartrot eller vad ska vi säga, vad var det för någonting? Ja, jag såg där innan var det den syrade blomkålen kom på där och ja, är inte riktigt, är det löken kanske? Nej, det han lägger på nu. Det är någon rot ser ut som. Eller är det den rostade burritanalöken? Ge mer den rostade burritanalöken som kom på nu. Ostronskivlingen. Det är ostronskivlingen. Ja, där var vi på läktaren ett tag. Ja, ja. Vi hittar inte den. Men det är massa härliga svampar i alla fall. Det är både, där har vi den. Det är taggsvamp och det är svart trumpetsvamp och det är ostronskivling och det är svamppulver och det är rå champignon. Och vi pratar mycket om svenska råvaror. Svamp är ju verkligen en svensk råvara som dyker upp mer och mer i vår matlagning. Absolut, absolut. Det här ser ju väldigt härligt och trevligt ut. Det ser lite mustigt ut. Ja. Vi har ju gått då kanske från Daniels lite den här liksom enkla, fräscha, lite vårkänsliga. Så går vi här lite mer till höstens smaker ja, det, och färger. Precis, precis. Och, så det känns väldigt logiskt, både lokalt nu och tidsmässigt på året. Spännande. Mm. Och vi hade precis Malin säga 3 minuter kvar. Och här kommer då lite svamppulver. Och det som ska på i mitten sen är då den här blomkålskrämen ska spritsas på och Jimmy ska fylla upp kannorna då. Mm. Så det känns ju som att även Jimmy ska hålla sig inom sin tid. Ja, det är gott och väl känns det som. Men man vet aldrig. Det är kanske något finurligt där bakom som ska läggas på. Men det känns som att det är, nu kommer den sista då, råa championen i skivor. Mm. Och om ni som står här och tittar tycker att det är jobbigt att laga mat till 4 personer hemma så kan ni förstå hur det känns att stå och laga mat till en jury i livesändning i en tävling som kan förändra ens liv. Det är ju lite nervösare kanske. Och det vet ju alla som är med och tävlar i de här sammanhangen att det ställs höga krav och det är lite press i form av besökare och livesändningen. Och det kommer bli betydligt vad ska man säga, mer press på finalen också då. Ja, absolut. Mycket mer folk, en helt annan känsla. Och nu kommer det sista då på tallriken tror vi att det är den här det är den härliga blomkålskrämen som kommer in i mitten där. Okay. Så att lite mer än 1 minut kvar och det krämen är det sista på tallriken och sen ska då såsen upp i kannan då. Och man kan säga att man har sett hela vägen att det är väldigt snygg och rent kök de jobbar med. Han håller undan. Mm. Och lite färskriven citronsäst på toppen. Får man en extra härlig fräschör. Då är det endast 45 sekunder kvar. Vi hänger väl kvar. Ja. Vi har ju servisen där då som står redo. Och eller och jag inte, fram. Vi kanske de går. Vi tar oss tillbaka där vi brukar vara. Ja, vi håller oss här. Och när man ser härifrån så ser vi att tallriken ser ut som på bilden. Ja, det är väldigt likt. Ja. Ibland överensstämmer inte bilden med verkligheten och det är inte så bra. Men alla kockarna som har tävlat idag har haft perfekta, vad man kallar det, kopior av sin egna bild. Att titta på förebilderna då. För Jimmy så är det då Tom Sjöstedt och Daniel Rem som är förebilderna. Det är ju hans 2 chefer så då har man väl hamnat rätt. En applåd för Jimmy Eriksson. Och Jimmy la med 4 sekunder till godo där. Det var ju bra tajmat. Snyggt jobbat. Han har övat. Tom och Daniel har skällt på honom. Du tror det? Ja.
har vi då rätt, väldigt trevligt ser ut. Mm. Det är väldigt vackert. Ja, härliga musslorna. Enrisrökta musslor är det. Där har vi blomkålen. Hallå. Lite flås där, säger jag på dig. Ja, lite. Nu ska vi hälla på den där. Vi bara häller i mitten här, tack. I mitten. På krämen. Så det rinner ner bland alla råvarorna. Ser jättebra ut. Så vi stör inte dig från att tala om det för juryn, eller? Nej, de vet om det. De kan sitt jobb med det. Ja, men precis. Vi har ju frågat alla andra då, vi måste fråga dig också. Feedbacken du fick i Borlänge. Var det något du tog åt dig och du ändrade på? Ja, verkligen. Man lyssnar ju på varenda ord de säger. Och jag känner att nu när jag la så kände jag mig mer bekväm med hur jag skulle lägga själva tallriken så att det blev mer finish i rätta. Mm. Vad är det? Var kommer styrkan ifrån? Mm. Är det från? Jag kryddsotar ju fisken. Ja, lite cayenne och massa fänkålsfrö och massa grejer. Mm. Ett kryddpulver av mig, tror jag. Gott med de rökta musslorna. Ja, rökta musslorna till den där hettan blir här. Det blir jättetrevligt. Och sen bland. Gärna om man får i lite citrongelé som lättar upp rätten också. Ja, det var den vi letade efter förra gången. Ja, precis. Ja, den var lite roligt. Mm. Kinderöverraskning där. Ja, den bara dök upp så jag kan tänka mig den tillsammans med hettan och ja, precis. Ska krämen. Bli en liten överraskning liksom. Det är väldigt viktigt att man får med det här. Sägen, styrkan där, purén, svampen kan man ta lite. Ja. Så i princip ska man bara göra så här med alltihopa som de säger sig. Ja, precis. Mm. Och det är trevligt också att du har använt alla de här olika varianterna av svamp. Ja, men svamp är gott. Och, ja, det är väl sluttampen på säsongen, men det finns fortfarande. Ja, det gör ju det. Ja. Men kände du att det var mycket lugnare att jobba idag efter du har testat en gång på en semi och så får köra en gång till? Ja, det är klart att man har ju mer koll liksom, och det är klart att det blir lugnare liksom. Ja, man har mer kontroll över vad man håller på med och hur man ligger till med i tiden och sådär. Nu var du den åttonde kocken idag och alla har lagat väldigt god mat tycker vi. Vi är övertygade om att juryn kommer få ett väldigt tufft jobb att sammanställa och vaska fram fyra finalister. Vi har sagt det varje gång, men idag känns det verkligen som att ni har liksom snäppat upp. Ni har haft chans och fått feedback och så har ni liksom verkligen följt den biten. Ja, men sen går man ju hem själv och tänker vad man tycker själv man har gjort för fel. Liksom. Mm. Det är mycket psykologiskt. Så. Mm. Och den här rätten, när du skickade in den till årets kock, hade du gjort den annorlunda nu? Var det något du hade skruvat på? Ja, det är svårt att tänka så här i efterhand, men jag är nöjd med rätten. Mm. Är det någonting du skulle servera på en egen restaurang i framtiden? Ja, självklart. Mm. Ja, det är bra. Ja, det funkar definitivt. Mm. Jättebra. Nu ligger allting i juryns händer och de ser nöjda ut. Mm, de ser nöjda ut, precis. Tack så mycket. Bra. Tack. En applåd, Jimmy. Sista chansen. Semifinalisten idag. Vi ses i Göteborg. Sista finalisten. Då har man svettats hårt. Vad vi måste också nämna faktiskt, det är den här härliga personalen bakom här som nu står och tar hand om köket, som har gjort en otroligt jobb varje gång för årets kock och roddar och fixar och hjälper kockarna och tar dit utrustningen och bär och gör faktiskt ett väldigt starkt jobb. Det finns ju en grundutrustning som vi sa i varje kök och sen så tar ju kockarna med sig då sina termomixar, sina olika vad de nu vill ha, värmelampor och allt möjligt som de vill ha lite extra. Men det finns ju en grundutrustning och den har vi en bra personal som tar hand om. Absolut, det är ett jätteteam bakom som sköter allt detta runt om i landet. Så det är vi jätteglada och tacksamma för detta. Nu Alexandra, ska vi prata om mitt favoritämne? Jag vet, du är så här, du är glass. Som gottgris. Ja, du gillar sås och du gillar glass. Jag vet så det. Vi vill välkomna in Helena Ågren som är mjölkbonde och glasstillverkare då. Och jag vet att du hoppas på att Helena skulle ha med sig. Ställ emellan oss. Jag med sig en 20 liter. Du glömde ha med dig glass till Anders. Titta, han ser ut som en ledsen hundvalp. Välkommen. Jag ska fråga direkt då, eftersom jag hoppar här lite frågorna. Men jag har ätit glass i alla år och jag fortfarande älskar glass. Det här med Västerbotten ostglass. Ja. Hur smakar det? Ja, det smakar ju förhoppningsvis Västerbottensost. Ja. Det gör det. Men den är god. Det blir en liten sälta, det blir en annan smak. Vi tillsätter även lite smör i den mixen.
Så att, men du vill att man äter den som dessert? Eller ja, man kan som ha dessert. Ja. Mm. Men det är päron i också? Eller? Ja, vi har ritat in en päronrippel, alltså, så det är en päronsås i ja, den. Härligt. Så du tänkte man skippar den traditionella ostbrickan så går man på Västerbottenglass ja. Med päron? Eller päron och Västerbottenglass? Ja, precis. Så om jag nu efter tävlingen går ut på stan, finns det någonstans där de säljer den? Ja, det finns det. Det här finns på ICA och Coop här i centrala Umeå. Det finns ju stor ja. Chans att jag går in och köper. Att du hinner den vägen. Ja. Ja, vi ska berätta lite grann. Alltså, du är ju ingen, du är inte en glassmakerska. Jo, du är en glassmakerska, men från början så är du faktiskt en bonde. Du är fortfarande en bonde. Ja. Du har ju fjällkor. Ja, det stämmer. Berätta om fjällkorna. Ja. Vad är det för trevligt en ras? Det är en väldigt trevlig ras. Vi har ju en mindre gård här i Vännäs by som heter Selet. Så vi har 28 kor. Och hälften av dem är då den här gamla ursprungsrasen, fjällkon. Och det är ju en fantastisk ras. Tyvärr så har inte avelsarbetet gått med samma utveckling som i de andra koraserna. Så att hon mjölkar ju lite mindre, men hon har ju generellt lite högre fetthalt. Sen har hon ju också helt andra proteiner i mjölken. Och det är ju gynnsamt för osttillverkning och vi tror att fettet då är då gynnsamt för glassen. Men det är en lite mindre ko. Hon ger lite mindre mjölk men har kanske lite större personlighet också. Och hur många kor har du? Vi har 28 totalt och ungefär hälften är fjällkor. Och hur kom man på idén då upp i Norrland att tillverka glass? Ja, vi skulle nog upphöra med glasstillverkning var tänkt. Nej, med mjölkproduktion hade vi tänkt. Men hur det nu blev så fortsatte vi. Men just där vi bor så finns det ingen möjlighet att utveckla själva mjölkproduktionen för det finns ingen mark. Och det var att vi ville ändå utveckla vårt företag. Och 28 kor är lite för lite rent ekonomiskt att ha på två personer. Så då var det under ett mjölkpass faktiskt när jag stod där och tittade på en av korna och hon skulle bli färdig med mjölkningen som jag tänkte, ja, men vi kanske ska göra glass. Så gick jag in och sa det till min man och han skakade på huvudet och sa nej, det går inte. Nej, det går inte, sa jag också då. Men då började jag googla. Satt hemma på kontoret och tog reda på vad behöver man för maskiner. Vad finns det för kurser att gå och lära sig hur man gör det. För att göra hemma i liten skala, det är en sak. Men ska man göra lite mer och lite, så måste man ju ha lite mer kunskap. Då kräver framförallt kanske man bygger om också ganska mycket för att möta upp de kraven för. Ja, men visst. Vi ska ju ha också godkända lokaler och så. Så att då fick jag lite mer kött på benen och så la jag fram det här lite mer om ekonomin också och vad kostar saker och ting. Och så la jag fram det till Thomas igen och jag sa, men du, kolla här. Ja, och då hakar han på. Så då gjorde vi en del studiebesök och fick även kontakt med en italienare som i grunden är glassmästare men som håller till och är verksam här i Sverige nu då. Och han säljer även maskiner och han kunde även hjälpa oss med att de här grunderna i glasstillverkningen, alltså när man ska räkna recept och så är ju så att vi skaffade oss lite mer kunskap om det också och sen kände vi att nej, men vi testar, vi kör, men det var mycket att man ska bygga om också givetvis. Men började ni med lite mer traditionella smaker då eller var ni galna från början? Vi var galna från början. Okej, så det var ingen vaniljglass liksom? Nej, vi hade med vanilj, men våra tre första smaker, det var hjortronkola, Västerbottensås päron och vanilj. För vaniljen kände vi att den bör ju alltid finnas med. Ja, den bör finnas med, för vanilj är vanilj. Det går inte att komma ifrån. Och vi vill inte heller låsa oss vid att vi bara ska ha smaker från Västerbotten. Men på vår första marknad så var det en kvinna som kom med en älgört. Produkt. Det läste jag om. Vad är en älgört? Smakar den? Ja, alltså jag vet inte. Det går nog inte att... Hur förklarar man? Hur förklarar man en smak? Ja, men vilket håll går Nej, men alltså den går väl åt fläder, vanilj i hållet kan man säga. Ja, alltså, den är lite, den är ganska fräsch och det är många som gör dricka av den och te och även gelé. Då. Så att då har vi även gjort en älgörtsglass. Tror du det är en del av er framgång just att ni sticker ut hakan och bara, det här smakerna har vi, det här är roligt? Ja, alltså jag tror att det
vi har blivit väldigt positivt bemötta ute i butikerna. För vi, vi kan ju stå och tillverka jättemycket glass, men någon måste ju köpa den. Och då måste man ju komma ut i butikerna. Och det tror jag vi har en fördel av, att vi har lite egna smaker som ingen annan har. Då men de finns bara här uppe. Vi kan inte få tag i dem mer söderut i landet. Nej. Eller? Nej, de går inte på export än. De går inte på export än. Men jag kan säga, efter första år, då fick vi förfrågan från Singapore. Det var roligt. Ja. Men hur många år har ni hållit på att tillverka glass? Fyra år nu. Mm. Och det går bara som tåget? Ja, nej, tyvärr. Som ett litet lokomotiv? Ja, litet lokomotiv. Det var en bra beskrivning. Nej, men det går åt rätt håll. Alltså, vi ökar försäljningen och tillverkning och försäljning varje år. Så att det går åt rätt håll. Men det är mycket som följer med. Nej, men det är fantastiskt att man har råvaran, mjölken för de fina korna ni har. Och sen så kommer man på, nu gör jag en förädlat och göra en god glass. Du kunde ju likväl kanske gjort en ost eller ett smör, det vet man inte. Men du gör ost och smör också, eller är det bara glass? Det är bara glass. Mm. Och det var faktiskt det enda vi... Det var som när vi gör glass, jag bara kom på det där. Och sen har vi bara kört på den vägen. Nu har det dykt upp en del osttillverkare här kring Västerbotten också, så det är jättekul. Och det är ju väldigt spännande med ost också, måste jag säga. Men då måste man ju lära sig det, så att vi... Vi förhåller oss till glassen. Ja, men det är jättetrevligt. Är det så man ska göra, tycker jag? Man ska ha hela ledet. Då ser vi fram emot att kunna köpa den glassen i södra Sverige. Ja, precis. I Göteborg och neråt. Ja. Inom snar framtid. Inom snar framtid, ja. Vi får jobba på det. Ja. Helena, tack så hemskt mycket för att du kom hit och berättade om din glasstillverkning och kanske din kärlek till fjällkorn. För jag misstänker att den får chansen att leva vidare lite grann genom på det här sättet. Ja, det handlar om det. Sen har vi en glassbar på sommaren också som är öppen. Och där har vi djuren också, så man kan även komma i kontakt med dem. Och klappa lite. Ja, precis. Ja, härligt. Så det. Tack så hemskt mycket. Stort tack för att du kom. Att jag fick komma hit. Trevligt. Ha det bra. Och lycka till nu. Ja. Och så nästa gång får vi smaka på glassen. Ja, precis. Jag står där uppe. Ja, men då kommer vi. Ja, nu får jag det. Tack så mycket. Ja, alltså, visst är du bra sugen nu? Ja, det måste jag. Alltså, jag är ju jättenyfiken på glass som är smaksatt med Västerbotten, ost och päron. Mm. Lite ripplat så. Den ser vi fram emot. Jättebra initiativ och lite galet, men ändå skojigt. Mm. Nej, men det är kanske så man syns. Att man tar sina råvaror, man har bra råvaror från grunden och så försöker man synas. Det är det som våra semifinalister har försökt där, för att lura in juryn och berätta liksom hur de kan vara bäst. Ja, det är häftigt. Nu har ju då alla 8 tävlande lagat färdigt. Det finns inga mer kockar i köken. De sitter där bak någonstans och väntar nervöst medan juryn håller på att överlägga i juryrummet. Men vi fortsätter här på Folkets hus i Umeå med aktiviteter, och i RIST-lokalen som ligger upp till vänster här uppe så är det ett seminarium som börjar 14:15, och det är då måltidsupplevelser, mer än bara god mat, och det är Ute Walter från Restauranghögskolan vid Umeå universitet som håller i det seminariet, alltså 14:15 uppe i lokal RIST. Och dessutom så händer även saker fortfarande här i lokalen. Vi har ju då Filip Fastén som finns då i LRF Monter där borta och kommer laga till då sina varianter då på läckerheter baserade på västerbottniska delikatesser. Och Filip då är ju vår nuvarande årets kockvinnare. Han har ju hela 2014 på och fram till då 5 februari och njuta av sitt år som regerande årets kock och berätta. Så gå gärna dit bort, ställ honom frågor och smaka på hans mat. Och han är ju nyss hemkommen från Hongkong på sin vinnarresa. Så då kan ni fråga lite om det kanske också. Vi tar en kort paus nu och vi kommer tillbaka 15:00. Då är det dags för prisutdelningen. Och det är ju garanterat att den kommer bli väldigt, väldigt spännande. Rafflande spännande. Så 15:00 så vi ser igen.